Hej och välkommen tillbaka. Eh, nu har du kanske fått grepp vad det innebär eh, för en ki eh, då Kx plus m som är lutning. Egentligen man kan man eh, hitta den eller lösa den genom att eh, använda till exempel Eh, jag ska skriva kx plus m. Den här k är vår koncentration i den här äh, genomgången. Då. Eh, det finns en formel, hur man hittar den. Eh, den. I er bok står det så här. Äh, lutning. Lutningen k. Eller äh, riktningskoefficient heter det också. Eh, det är förändringen i Y-led, eller delta i dividerat med förändringen i X-led, delta X. Om man har två punkter, så har man i 2 minus y 1 x 2 minus x 1 Vad det innebär, och den som jag har saknat, vad det innebär, det betyder att för att räkna, Luttningen då, inte längden, men luttningen. Då tar vi den här. Dividerat med den här. Så när, när, när delta i är större än delta x. Så det blir lite brantare då. Men om delta i är mindre än delta x Lite liten lite om man säger så. Som den här. det kan jag säga att delta y är mindre än delta x, så det är inte så brant. Eh, så kanske ni kan tänka på det också när ni börjar läsa. Och det är jätteviktigt att ni har två eh, punkter. Till exempel. Om ni har horisontell linje, så ni har inget k. Som jag har sagt, det finns ingen lutning alls. Men om ni har vertikal linje, så står det här att K saknar K-värde. Den här. En vertikal linje saknar K-värde. Varför är det därför att man kan... Det är, det är ett tal dividerat med noll, det är så stort så att man kan inte definiera den. Så Det kan vi inte definiera. När ni har vertikal linje, så har ni ingen k. Så är den är, är hela tiden k. X är, lika med a. x är lika med a. I det här fallet, x är lika med 3. Jag går tillbaka lite här. Här, här är det k. K är lika med noll, det betyder y är lika med m hela tiden. Det är en. I det här fallet y är lika med 3, alltså m är lika med 3, Så y är lika med m. När vi har horisontell linje. Eh, vad mer kan vi? Okej, okay, Ska vi titta på några exempel nu då? Eh, rita en linje som går igenom punkten 1 och 5 och har lutningen k Negativ 4 tredjedelar. Så det betyder lite, inte så Delta i är större än delta x. Nu ska vi göra den här mindre. Jag läste redan. Okej, okay, så. So. Rita en linje som går igenom punkten 1 och 5 och är lutningen k är lika med 4 tredjedelar. Jag ska vi ta den här. 1 eh, och 5. Vilken punkt är det? Här är vi och 5, där är punkten. Så. Och Det skulle delta i är negativ 4. Så Det betyder att vi ska gå ner. Där riktningskoefficient betyder att den riktar sig någonstans. Så det negativa betyder att negativ 4 betyder att vi ska gå ner. Jag hoppas att ni ser. Det. Vi ska gå ner på det här sättet. Okej. Okay. Eh, 4. 1, 2, 3, 4. Så här har vi nu. Och sen det är sköret 3 till höger. 1, 2, 3. Här är vi. Så här har vi redan vår, vår, vår linje. Där. Så skulle det se ut. Vår linje. Så det, det, som ni ser att det är lite brant. Det går ner men det är brant. Ändå därför att delta y är större än delta x.